Medelvärde ur stolpdiagram. Hur många syskon har man i genomsnitt? Ordet genomsnitt är alltså en synonym, det vill säga betyder samma sak som medelvärde. Vi använder oss av en undersökning vi har gjort om hur många syskon man har, till exempel i en klass. Vi kommer utgå från tabellen, men man kan lika bra räkna ur diagrammet också. Vi räknar ihop hur många personer vi har frågat, och det är 25 stycken. Och sen ska vi räkna ihop hur många syskon alla de här 25 personerna har tillsammans. Och då har vi tre personer som har 0 syskon, alltså 3 gånger 0. Vi har 9 personer som har ett syskon var, och det är 9 gånger 1. Och vi har 7 personer som har 2 syskon. Det vill säga 7 gånger 2, de har ju alltså 14 syskon tillsammans. Vi har 3 personer som har 3 syskon, 3 gånger 3. Och vi har så vidare, 4 gånger 2 och 1 gånger 5. Det där blir alltså 9 plus 14 plus 9 plus 8 plus 5. Här fick vi användning av prioriteringsreglerna. Vi måste räkna ut multiplikationen först. Och det där blir 45 tillsammans. Och medelvärdet är ju alla delat på så många personer som vi ska dela upp de här syskonen på. Det vill säga 45 delat med 25. Och räknar vi ut det så blir det 1,8. Men stopp här, man har inte delar av syskon. Det vill säga, vi kan inte svara med 1,8 utan vi får lov att avrunda det där till 2. Så vi får hela syskon. Och sen så tar vi och skriver svar på det här. Personerna hade i genomsnitt 2 syskon.